ska gå under den och se hur det ser ut under. Om man står precis under. Jag gör det och testar. Det var länge sedan jag såg den här granen på Skeppsbron nu i alla fall. Förut brukar jag åka dit. Någon gång varje vinter och titta på den. Jag tar tomorgon kvar än. Den är faktiskt inne i granen då. Precis inuti den. Inne i ljusgranen. Häftigt. Nät åt alla håll här bara alltså. Så ser det ut. Det är liksom upplyst på ett annat sätt. Precis så här på nätterna och så alltså. Jag har sett en tidigare vinter. Jag har inte varit så här nära som jag är nu alltså. Okej. Lite torn där borta och sånt bakom grenarna här. Det var ju kul med såna här videos på YouTube man kollar på. Med högsta torn också. Jag googlade Hawaiis högsta. Och Tokyo. Det som sagt, som jag sa förut, den var ju Stora Parken. Som man kallar den där jag stod på kvällarna som tonåring. Så var det ganska stjärnklart där. Och det är det här också faktiskt. Om man tittar upp här, det kommer inte synas någonting på filmen. Men om man tittar upp. Om man tittar upp just nu så är det faktiskt stjärnklart nu också. Ja, inte mycket stjärnor, inte så att jag ser stjärnbilder, men man ser stjärnor faktiskt i den mörka himlen. Även fast det är då ljusföroreningar. Där har vi nattåkare. Och lite andra julprydnader där också. Här kommer ju försvinna sen, men får passa på att kolla på sånt här medan det håller på. Och en annan grej som gick på tv fan, när man var liten var den här Are You Afraid of the Dark som den hette. Som då väl gick på eftermiddagarna. Det var väl riktad också till en barn eller möjligen ungdomspublik. Men det var ganska läskig den här bitvis minns. Fast man var ju då liten. Alltså när man såg den också. Det var på tv vanliga fyran när man kom hem från skolan. Och den tiden hade jag bara SVT och fyran. Men när jag växte upp. Men även på den tiden så gick det på fyran sån här skräckserie sent på kvällarna där som heter Monster och kalla kårar heter det. Tales from the Crypt. Som också var rätt läskiga och de riktades kanske till en lite äldre publik. Men det finns upplagt det också som jag kollar på lite. Och det är också om nostalgi. Oj. Här är det verkligen nere på ängen. Här är det den här isbanan faktiskt. Jag har sett mycket film rent allmänt av alla möjliga genrer, men bland de bästa skräckfilmerna så skulle jag nog, ja det finns ju många, men The Grudge var rätt läbbig. Och Dark Water och The Woman in Black, Daniel Radcliffe var rätt bra också. Men det finns så många, för många för att nämna, till och med den här It-filmen var rätt läskig faktiskt, fast när det handlar om en clown. Man förstår hur det känns för de här barnen då liksom. Det finns många i den genren alltså. Det är för många att nämna.